Countries, east, west, anywhere. Download back today. Western Union makes money from currency exchange.
Jävla träff. Ännu en säsong. En magisk sådan. Det har varit riktigt jävla kul ikväll. Trots väder, trots minusgrader. Vi hade otroligt många supersportbilar här. För er som inte var på den här leden,
Det stod bilar för nästan 200 miljoner bara här. Vi hade 98 Spider Porsche, för er som inte vet vad det är. Vi hade en replika 330 T4 Ferrari här. Jag tror vi hade typ 6 stycken GT3 RS-er, massa BMW M, 3-serier, 5-serier, RS6, alltså, you name it. Hur många bilar som helst, men jävligt kul. Trots vädret så har vi lojala vänner. För de här bilarna brukar ofta så avställa vid det här läget. Så tack för samtliga som har tagit hit sina supersportbilar. Sen har vi haft våra vänner Alex Iström med sina trimmade bilar här bakom er. Vi har tre backgrabbar här. Det finns gott om folk som står oss nära, som ställer upp på sådana här evenemang. Och som ni själva märker, det var knappt plats att kunna parkera. Träffen börjar 19.00, men 18.30 var det fullt fyra rader här. Jävligt kul att se. Med det sagt, vi bara blir större och större. Vi flyttade till Bromma Blocks vid vissa tillfällen för att vi inte får plats i Kungens Kurva. Nu har vi kommit till det stadiet att även Bromma Blocks börjar bli trångt. Så vi vet inte vart vi ska ta vägen nästa. Det är många som har sagt till oss många gånger, varför tar inte vi betalt? Jag har dragit upp det här på mötet flera gånger. Det här är inte för pengar. Det här är för passion. Det här är för ett intresse. Det här är för en gemenskap. Vilket vi är jävligt bra på. Så det tycker jag att ni ska få en applåd allihopa. Nej, fan vad kul. Trots att det är familjer och barn och sjuka, flera av oss är fortfarande här, men inte alla. Vi kommer få hjälp av en crew som har varit med oss och hjälpt flera gånger. Black Wings heter de, för er som inte känner till dem. Black Wings. Sen har vi två stycken från Extreme Racing från Göteborg, som brukar vara här och hjälpa oss också. De förtjänar en följ, en like, en kommentar. Gör gärna det. De är schyssta mot oss. Var schyssta tillbaka. Gällande Black Wings. De kommer så småningom arrangera en vinteraktivitet. Så vi får lite semester, så får de lite kaos. Det kommer komma information om det, vad och när och hur och så vidare. Vi ska bara prata igenom det, men de kommer få ha hand om vinteraktiviteterna. Black Wings på Instagram. Vi från Kungens Kurva Bilträff vill tacka oerhört för den här säsongen. Det har varit väldigt turbulent. Det har varit många känslor inblandat. Vi har flera crewmembers som har hoppat av på grund av olika skäl och flyttat till annan stad och så vidare. Men vi har kämpat för att kunna tillfredsställa er och ha ett fordonsevenemang varje lördag. Trots väder, trots vind har vi alltid stått där. Så jag vill att ni tillsammans med mig ger min crew en varm applåd för att de har ställt upp. Vi tackar för den här säsongen. Ha det så bra!